fågel sjunger mig stund. Tona trängs i min gång. Sätt mig på tåget till Rom. Jag låt mig få sluta min tid. Andren fyllt i Madrid. Claes Eriksson från Galenskaparna. Du är alltid lite galen nu, va? Jo, jag tänkte också när vi ändå har dig här att man skulle ställa några frågor till dig. Så jag har stått och funderat på det där bakom. Jag hittar inte en enda fråga. Har du någon som jag kunde tycka jag skulle vilja ställa? Men det, har du någon själv som du skulle vilja att jag ställde? Det är liksom enklare om du... Ja, du kan ju fråga hur du tror att jag tror att du har fått håret att stå så. Ja. Nej, det är ingen bra fråga. Nej, den är väl kanske inte så himla bra. Om jag frågar dig istället så här... Ja, det är inte så fel på frågan. Förresten så. Nej. Vi kan ta den förresten. Hur tror jag att du har fått håret att stå så? Alltså på mig? Eller nej, det var fel. Hur tror du att jag tror att jag har fått håret att stå? Nej, hur tror du att du tror att jag får håret att stå? Om man säger så. Kan man få göra frågan en gång till? Ja, ska vi se. Hur tror du att jag tror att du... Eller hur tror du att jag får... Hur tror jag att du frågar mig hur jag får håret att stå? Ja, det tror inte jag alls. Nej, jag hade hoppats på det svaret, för jag visste inte riktigt vart... Nej, jag hade också hoppats på den frågan. Det har gått och väntat för länge. Ja, är det något mer intressant du har att säga? Men... Det är väldigt oroligt att vara här. Ja. Kul att höra det. Ja, det... Alltid oroligt att vara här. Ja. Då ska vi se. Är det någonting mer som jag vill ha tillagt? Vad tittar du på? Jag står, när jag tänker så brukar jag ha blicken fästad upp och tänka så här. Är det någonting mer nu jag skulle ha sagt när du ändå är här? Nej, jag tror att det är bra. Nej, det är skönt. Ja. Skönt att höra. Tack. Kom undan ganska lätt tycker jag. Annars brukar jag... Jag skulle gärna vilja vara med i den här intervjuserien innanför skjortan annars. Ja, just det. Jag har väldigt mycket innanför skjortan. Det har du. Ja. Ja, det är jag himla glad för att du säger det. För det är väldigt svårt för många... Och få fram just det. Många vågar inte prata om det. Nej, nej jag vet det. Många, men jag har inte svårt för det. Utan jag pratar gärna innanför skjortan. Ja. Det tycker jag är järvt sagt av dig i ett sånt här program. Att tala om att du känner på det viset. Ja. Vi ska se. Tack för det orden. Vi har så himla många. De står på lång rad. Alla som vill vara med innanför skjortan. Men vi ska se Claes om vi inte ska kunna få plats för dig där. Jätteskojigt att du säger så. Tack ska du ha själv du. Ja, tack så hemskt mycket. Du kan ta... Den dörren. Nej! Det är det jag nu stör. På trappan. Claes Eriksson. Dagens tävling.